Så, tjena allesammans och välkomna ska ni vara tillbaka till en liten speciell video. Idag har jag lämnat in i princip de flesta av det jag har i min klubb. Alltså ni ser, mycket av det jag har kvar är borta. Så i princip allt har jag lämnat in. Och jag har gjort det, alltså jag tänker, och det, allt detta är för att vi ska starta en helt ny RTG runt om en helt ny spelare, som vi gjorde förra året med, ni vet, Ferenc Puskas. Nu är typ det enda jag har kvar massor med lånespelare som man kan använda i början. Vi har denna Silver Team of the Week, men annars har jag inget bra. Alltså, vi ska se här, vem är min högst ratade keeper ens? Och bara bronskeeper, så ska jag med mig. Men jag har lämnat in allt förutom dessa, alltså mina ones to watch, Road to the Knockout, för de kan fortfarande gå upp. Sen Sissoko, han packade jag igår och han vill jag faktiskt testa. Alltså han är ingen man kan göra en serie runt om, men jag tänker så här att innan vi ska dra igång så har jag ett 75 plus player picks. För vem vet, vi kan ju få någon bra rulebreaker som vi kan göra en serie på. 1, 2, 3, 4, 5. Det vore gött om vi kunde få en walkout från detta. Nej, det får vi visst inte. Vi får Vlach Dimos. Det är i alla fall en bättre keeper som kanske kan komma till användning. Men vi har också ett annat, en annan grej vi ska öppna. Vi har bara 200 FIFA points, så vi ska öppna ett guldpack. För det jag har sen är ett hero pack. För det var det jag lämnade in. För det finns ju typ några få heroes man kan starta en serie runt om. Så jag tänker att vi ska öppna det här packet för att få till ett player pick då. Oh! Vänta, var det där? Tänk om vi fick ett bra kort. Nej, vi fick bara en coke. Vi fick bara lite Coca-Cola. Vi kan faktiskt discarda allt det här så vi får lite extra mynt. Men alltså, hero packet, då kan vi ju få någon riktigt bra vi kan använda för en serie. För jag tror ändå det var bra. Vi har redan öppnat ett K-pack, det har vi redan gjort. Och där fick vi Laudrup. Laudrup är ingen man kan göra en serie om, för att han har skitdåliga stats. Men får se, det finns ju faktiskt många heroes man kan göra. Man kan starta en serie om, får se. Ja du, det finns Nakata. Koit, hade det varit något? Nej, Koit hade kanske inte varit jättebra. Sen så finns ju typ, är The Noven bra ens? Helt, nej, jag vet inte, Donovan, han typ är svår att länka. Men jag får se. Finns det någon man hade velat att starta en serie runt om? Kap Vedia, Park Jisung hade kanske varit något. Eller att man typ, jag har ju faktiskt sån låd, då kan man typ skapa Son to Glory med det där. Åh, Kevel, är han nog bra? Nej, inte jättebra. Men Yaya Touré, vilken dröm det har. Imagine om vi fick honom, för man kan ju faktiskt få honom från det här packet. Åh, gud vad fint det hade varit att få in honom. Men om vi inte får någon bra, då får vi typ starta någon typ. För jag tänker att idag ska vara en start på en typ en serie. Så jag tänker att innan vi drar igång så kan vi faktiskt göra ett till sånt där 75 plus spelarval. Vi ska se här, innan vi öppnar det här hero-packet då. Vi har faktiskt coke, har vi. Vi har lite Coca-Cola. Okej, så Diamperasio har vi. Så vi har också Korta har vi. Ja, och sen så tänker jag att vi ska se hur många guld commons vi kan värva. Aj, Wilson Manafa. Kristall. Så ja, det där är svinbra ju. Det där är svinbra ju. Bodimir. Vi kanske inte ens behöver använda oss om av coke.
Vi behöver kanske inte lämna in honom då. Nej, det är han. Jag tror nästan att vi hade typ kunnat få in en. Vad händer nu? Fick vi in honom eller inte? Ja, det går ju så långsamt. Jag kommer bara återkomma efter jag har köpt. Så, nu har vi ett nytt player pick. Vem vet, vi kan ju få. Jag lämnade in den stopen. Han fan kommer ändå komma till mig ändå. Så, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okej då, kan vi snälla få någon bra? Nej, vi får bara Akanji. Fast vänta. Akanji, han spelade i Man City. Innebär det? Jag fick en idé vad vi ska göra. Jag tycker vi ska köra ett Hero Pack Roulette. Så, jag kommer då pausa och öppna det och sen så kommer jag skippa. Och sen så... Så jag pausar och så... Okej, så. Nu ligger alltså en random hero i våran klubb. Alltså det här är väldigt bra att göra en roulette på. Få se, vem vill man ha? Få se, vad finns det? Okej, Tyskland, snälla var inte rycken. Hopp. Där är en mörk dag. Vänta. Där är typ en mardröm. Alltså. Nej. Nej. Jag gav. Varför måste alla de dessa. Aj. Jag lämnade in. Det var så mycket jag lämnade in. Alltså. Det är ju så mycket jag lämnade in. Han är ju ingen man kan starta en serie runt om. Och nej. Det här är faktiskt sant. Varför EA? Mannen, varför? Han är 20k. Han är 20k. Detta, det är en mörk dag. Japp. Åh, fy fan. Nej. Vänta. Så det är en. Hur. Han är ju svindålig. Han kan inte. Åh, han är inte usable. Nej. Japp. Väldigt dystert är det här, verkligen. Det här är ju så himla dystert, alltså. Oj, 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 oj. Åh, riktig mörk dag. Ni ser, jag har i princip, jag har väldigt lite kvar i klubben. Så mycket går vi upp för det här. Men det vi gör då. Jag tycker vi fick något dåligt från det här kompacket. Jag tänker det enklaste att göra. Det här fick jag tips om. Vi ska starta en Winnie to Glory. Vi har bara låne Winnie. Det är det som är grejen. Annars har vi typ inget bra. Och Vlakidimos, han ger faktiskt kemi. Vi har typ inget annat i vår klubb. Det där är ju väldigt, det är ganska dåligt scenario. Men jag tänker då att vi i så fall kan grinda efter lite bra spelare. Vi kommer använda oss av alla våra dåliga grammar här, får se. Vad har vi ens för vänsterbackar? Vi kan faktiskt använda oss av lite portugiser för att kunna skaffa kemi. Jag kan se här.
Hur mycket coins har jag? Och jag har faktiskt lite coins. Jag ska se, vad har vi ens för Portugal? Okej, vi kan ju faktiskt ta och skaffa oss lite portugiser i våran, till våran RTG då. Så vi ska då alltså försöka bygga upp det här laget, tänker jag då. Det kommer ju vara lite svårt nu, men vi ska testa. Vi ska då alltså se hur bra det här laget kan prestera. Ja, den här snubben kommer ju bli väldigt chockad av att se mitt lag. Kom ihåg att jag gjorde det där hero-packet för er skull, alltså. Det där är ju dock väldigt... Ricken kan man inte starta en serie runt om. Men det blir en Winnie to Glory. För då tänker jag att vi kan använda hans guldkort. Men alltså, vi har ju honom på lån bara. Och då måste vi då försöka packa honom i... Det är något som vi... Det är ju ett måste det, att packa Vinicius. Okej, så. Japp. Yep. Okej då. Så ja. Laudrup har bollen. Så ja, det där är bra. Det där är bra. Gud vad bra det där är. Nej. Vi har ju typ, jag måste typ grinda efter objectives och sånt. Bra där. Savio har bollen. Han slår den till Mikael Laudrup. Han slår den. Och nej, vilket mål det. Vilket mål det där hade blivit. Alltså det hade varit så speciellt. Marquez. Okej, Vinny. Så Winnie to Glory är då det vi ska... Så Winnie to Glory, det blir en perfekt namn på serie. Bara det att det kommer vara lite svårt att använda honom. Bra. Yes, så ja. Nej. Yes, så ja. Aj. Det där är inte bra alltså. Bra där. Okej, det där är bra. Aj. Att deras keeper är riktigt bra alltså, det är ju sjukt. Alltså deras keeper är ju typ bättre än Neuer nästan. Eller hans keeper då. Bra. Nej. Här blir det 1-0. Oh, det där är bra räddning faktiskt. Jag vet inte om det här kommer bli en... Jag vet inte hur, jag tror inte jag kommer köra det här jätteofta.
Jag har ju ett OJK-karriärläge jag ska köra, alltså som jag då har en serie på. Men att deras keeper ska vara så otroligt bra är ju... Det är ju ganska knasigt. Okej, Savio slår den till Mikael Laudrup. Bra där. Bra där. Aj. Bra, bra, bra. Åh, nej, det är straff. Nej, jag tror inte, det var inte straff, det var inte straff. Så ja. Yes. Mikael Laudrup. Nej, Mount. Alltså att vi har, alltså de har ju haft vassa chanser, alltså båda lagen, men inget. Alltså våra keepers är typ som Manuel Neuer. Bra, Savio slår den till min skitiga ikon Laudrup. Slår, fan. Men jag fick typ den sämsta möjliga av alla, alltså just man hade kunnat få. Det där är svinbra. Det är så bra den här. Så, bra. Okej. Now we're talking. 1-0. Det är Moussa Sissoko som gör det. Vi älskar det där. Det där älskar vi verkligen. Jag tror nog att jag aldrig kommer använda rycken. För Laudrup har ju faktiskt kemistil, alltså och så, och jag är ingen annan forward, men Ricken, han går inte att använda. Han går på riktigt inte att använda. Men då är det alltså att vi måste uppgradera positioner och så. Yes! Så! Så halvlek 1-0. Aj, bra, bra! Inte där är så dåligt.
Yes. Aj. Så är jag 2-1. Vi kan ju faktiskt vinna den första matchen i... Kommentera om ni vill att jag ska så här... Att jag verkligen... Att det här ska det bli en stor serie som Puskas 11 var på FIFA 22. Vill ni att det här ska bli en typ lång... En ganska långvarig... serie eller... Eller vad vill ni? Bra. Bra. Så jag pratade just tyst, men det är för att jag är så fokuserad. Men nu har Laudrup gjort mål. Så jag Laudrup. Det är mer Laudrup som lirar än självaste. Kan man få bollen till vinna? Inte vinna. Vinner jag typ inte gjort mål? Alltså... Okej, okay, Vinny. Vinny! Det känns som om spelare är sämre bara för att de är lån. Det är därför det inte är bra att använda lånekort. Men så ja! Där sätter Vinny dit ett mål då. Så ja, 5-1 och jag vill ställa att vinna ju målen. Jag tänkte inte på det innan, så ja. Jag ska se om vi ens får några reward packs för det där. Så han bara gissa.
Bra. Det där är riktigt bra alltså. Men så gör han bort sig. Jag fattar ingenting. Såja. Det blev vinst. 5-1. Det älskar jag. Okej, så vi kommer närmare weekend. Det vore ju gött att spela Weekend League, alltså när vi kör den här RTG. Så kommentera om ni vill se Weekend League på YouTube-kanalen. Så ja. Oh, vi får visst lite. Vänta. Ah, det är bara något. Det är något ganska dåligt där. Sprinter. Japp, det där är inte jättebra det där. Det är det inte. Men jag funderar nästan på om vi ska uppgradera lite. Ja du, jag tänker så här att vi för nu inte kommer använda. Jag tror jag ska använda mig av Anthony istället. Även fast han spelar out of position. Men ja. Kommentera nu vad ni tycker ska göras. Så ja. Alltså om vi ska göra om det här till en serie eller inte. Men jag vill bara säga tack för att ni kollade på den här videon. Så jag säger hej då. Ha det gött.